Försäsongens mästare presenteras av Handbollsligan. Det har blivit dags för sista och avgörande delen av försäsongens mästare. En vinnarklubb ska koras och nu gäller det att vara uthållig och ha gott minne. Välkommen till sista och avgörande delen av försäsongens mästare. I försäsongens mästare kan man få maximalt 30 poäng per program. Poängen fördelas efter lagens inbördes placering i en fallande skala från 30 poäng till 2 poäng. Från Lug IHF, Anders Hallberg och Hampus Gildenbäck. IK Sävehof, Henrik Johansson och Niklas Fingren. IFK Kristianstad, Jerry Tolbring och Albin Lagergren. Ystads IF, Anton Åkesson och Simon Källström. IFK Ystad, Filip Lång och Oskar Hansson. IFK Skövde, Kristoffer Hedberg och Charlie Röxner. Eskilstuna Guif, Jesper Lindgren och Daniel Ekman. HK Malmö, Linus Persson och Adam Lönn. Redbergs Lids IK, Linus Arnesson och Oliver Wigmark. HIF Karlskrona, Jakob Nygren och Gustav Hallén. Alingsås HK, Jesper Konradsson och Andreas Flodman. Rico HK, Magnus Öli Magnusson och David Florander. Hammarby IF, Patrik Lindblad och Robin Hallberg. HK Aranäs, Pontus Mellegård och Tommy Atterhäll. I tredje programmet hårdtestades killarna i greppstyrka och precision. Tabellen toppas nu av IFK Skövde med hela 63 poäng. Nu önskar vi lycka till inför finalen. Nu är det dags. Nu ska försäsongens mästare avgöras. Sista tävlingen handlar om minne och uthållighet. Ni kommer få se en bild med ett antal olika bilder på. När ni har gjort det i några sekunder eller minuter, bestämmer ni själva, så ska ni löpa 1 kilometer. Efter det så gäller det att komma ihåg så många som möjligt av de bilderna som ni precis har sett. Den som vinner är den som kommer ihåg flest av bilderna. Om 2 eller fler personer har kommit ihåg lika många bilder så är det den som har sprungit snabbast på 1000 meter som vinner. Är ni klara? Lycka till! Spelarna är indelade i 2 heat och när de kommer i mål får de varsin skylt med 40 objekt där de ska ringa in dessa 20 som fanns med på Matildas skylt. Ringar man in fel får man minuspoäng. Klara, färdiga, kör! Som Konradsson sa där, fan. Man tror att man har allting under kontroll när man sticker. Jag tänkte, det här är en baggis och sen när man kommer ut så blir det ändå en jävla buckout alltså. Man är ju här för att vinna liksom, så vi sitter ju på att vinna försäsongens mästare, men då krävs det ju att man är 2 i laget som kan bidra också. Jag var redan nervös när jag fick höra vad vi skulle göra nu då, men det var väl okej ändå till slut. Då är det dags för heat 2. Era 6 minuter börjar nu! We'll be right back.
Ja, jag såg titta på någon ramsa. Det var något med Obama flyg och såg häst. Såg trafor och sånt. Gör på känsla bara och sen så hoppas det riktigt. Så jag tänkte att jag inte skulle sticka för fort i alla fall utan försöka få in allting i huvudet. Så bara springa på så fort som möjligt. Så jag tänkte inte så mycket på själva symbolerna under tiden utan bara sprang så fort jag kunde. Jag borde kanske stått och kollat lite längre. Men ja, det kändes väl ok. Alla tävlingsmoment är nu avklarade och HK Malmös Adam Lönn tog hem denna sista delseger med god marginal mot tvåan Hampus Gildenbäck. Försäsongens mästares sista tävling är precis avslutad. Vi har en person här inne som är riktigt bra på att minnas och på att löpa. HK Malmös Adam Lönn vann båda tävlingarna med 19 rätt på att minnas. Och du sprang en kilometer på 3:10. Det är alltså 10 sekunder snabbare än tvåan. Men, vet ni vad? Vi har ett resultat för hela tävlingen. På tredje plats i försäsongens mästare hittar vi IFK Kristianstad. På andra plats hittar vi ingen mindre än Lugi. Försäsongens mästare. Första plats. IFK Skövde. Kom fram och hämta eran pokal. Ah, grattis. Otroligt. Tackar, tackar. Grattis. Tack för att ni har följt med oss på den här resan med försäsongens mästare. Nu ser vi fram emot en fantastisk handbollssäsong.